timmar, när tror du blir man nu? Vi sitter på bussen. Vi har suttit på bussen i 6 timmar nu, va? Tror du? Och det är ungefär 3 timmar kvar. Vi har just ätit svindyr mat. Så här liten portion. Typ 100 spänn. Och nu är vi på väg. Snart är vi i Gävle. Och snart är vi framme inom 4 timmar, 3 timmar. Jag är mörkare, så jag ska ligga längst in. Och jag vill orka inte byta plats, så att Johanna ska rulla över mig. Anna, vinka. Woo! Ja, rulla. Okej, 1, 2. Ikväll. Vi trodde det skulle vara imorgon. Och förmodligen är det imorgon, men alltså vad fan. Det är läskigt. Och nu ska jag framträda en låt. Ni har säkert hört den förut. Tänk av i den lätta tippan. Tänk av i den lätta tippan. Tänk av i den lätta tippan. Jo, nästa år kommer jag! Folk kan bara klaga. Nu sitter vi här. Hur länge har vi suttit här nu? Droppa höger, Anna. 2 timmar kanske. Nej, 3-4 timmar kanske. Och klockan är ungefär 2:30. Så 5 timmar kvar ungefär. Då ska det vara ett jävla förband också. Det här är vad vi har sysselsatt oss med i 3 timmar. Fast steg vi.